roligt. Vi ska göra en video som heter Beställ det bilen framför oss beställer. Och så ska vi svara på några rykten. Och sen Olle, han är bara här. Hej Olle. Jag hade gärna kunnat ligga hemma och sova nu. Oh, vi har tagit oss till max. Och nu jävlar ska vi beställa det den framför beställer. Det blir. Hur många likes? 4000. 4000 likes, du har en till sån här. Okay. Det är roligt. Det blir. Bara lägga på så vi får gratis mat. Och ni, en gång till. Nej. Ska vi hålla den här jävla Drive in, sir. Kolla, han är framför oss. Fan, det är någon big snubbe typ. Eller det är i alla fall en skåpbil. Så nu kör vi in här då, på Max Drive In. Får vi se vad den här skåpbilen framför oss beställer. Det här kan vara riktigt sunkigt om man går på fördomar alltså. Ja. Oh my god. Hoppas de är två där inne i alla fall. Ja. Lökringar. Ja, det kan vara allt. Alltså, grejen är Big Mac. Ja just det, det kan vi inte få för vi är på Max. Jag har dock inga problem med Big Mac, Amanda har ju det. Inte jag heller, jag tar alltid Big Mac. Big Mac är riktigt äckligt alltså. Skitgott. Nej, jag tar en Big Mac och sen så delar jag upp den i två. Så har jag två burgare. Hallå, jag vill ha 30 lögringar, jag vill ha... en Frisco cheese jalapeno med extra mycket ost. Åh, kom igen, hoppas. Ja, hoppas att det är gott. Jag vill ha 14 dippar. Nej. Nej. Nu åkte han. Är den hon eller han? Är... Nej, jag såg inte. Ta på de nya örhängena. Ja. Fick julklapp. Gud vad fin. Och halsbandet. Hör det? Wow, det var så matchande allihopa. Ja, här. Välkommen till Max. Hur bra beställa? Ja, hej. Jag skulle vilja beställa det bilen framför mig beställde. Ja, ska vi se. Och jag behöver inte veta vad det är. Okej, yes, kan du köra fram till nästa stolpe. Tack så mycket! Hon tyckte jag var dum i huvudet. Hon bara okej. Okay. Det kan lika gärna vara två kaffe de har beställt. Då behöver... dör jag. Fan, jag såg vad det var. Nej, du säger inte då. Jag såg. Nej, men jag såg vad det kostade i alla fall. Vad kostar det? 195 kostar. 195. Ja, men då är det ju inte två kaffe i alla fall. Nej, jag såg. Jag såg en grej. Okej. Okay. Men inte resten. Det är inte liksom 400 kronors beställning. Men Nej. Det är ändå... På gott och ont. Men våra fördomar, tror ni att de stämmer? Det är som vi sa, så här vad de tar på max typ. Det är dricka i alla fall, det har jag sett. Det är säkert en milkshake. Eller en kaffe. Fungar 95 spänn, inte så mycket liksom. Nej. Jag tänkte med 395 typ. Ja, han var ensam i bilen. Du ser det alltså? Ja. Jag ser fan inte det. Oj! Jag vet, det är så jävla konstigt. Det är jävla hål. Jag filma eller? Hej! Ja, precis. Tack så jättemycket. Tack. Ha det bra. Ha det bra. Han var tvungen att säga det också. Ja, men det är väl för att de får bekräfta så här, vad man har beställt. Jag måste bara, åh nej, vad är det för freaks som kommer? Det luktar skitgott. Jag tror du ska säga att det luktar skit. Jag såg en grej där i. Fan vad det luktar gott. Eller hur? Pommes är det ju definitivt, för det känner man ju. Exakt, det var det jag såg. Och man känner det. Okay. Fan vad gott. Men vill du öppna den då? Ska du öppna? Ska jag öppna? Jag kan säga en grej. Det här kommer bli jävligt gott. Ja! Alltså det är pommes i mängder. Det är det. Vi har en cheeseboyla. Nej! En fattig. Nej, den är bästa. Den kan hålla så länge. Ja, tack för den. Vi har tre stycken pommes. Va? Nej! Vi har en cheeseboyla till. Fan, vad bra. Vi har en... Det var den här jag såg, tror jag. Exakt. Grand Deluxe. Ja! Är det någonting? Inga dips. Inte ens ketchup. Skämtar du? Nej. Du slår kvitto i den. Du är säker på inga dips? Du kan kolla här. Du kan inte äta utan dipp. Nej! Vem fan beställer tre på mig utan dipp? Nej, det är ingen dipp. Fraud. Öppna den där Grand Deluxe-grejen. Okej. Okay. Det är en sallad wrap. Alltså vad fan, har det varit sämre beställning någonsin? Vad är det för psykopat som beställer pommes utan dipp? För det första. Och sen en hamburgare utan bröd. Sallad wrap, burgermål. Du beställer tre pommes och en sallad wrap. Alltså, makes no sense. Fan vad dålig beställning.
Men när du sa att det var den här Grandilux, jag bara, vad fan, jag såg ju att det var någon sallad på skärmen. Ja. Så jag bara, jag måste kolla kvittot. Men då förstod jag ju vad det var. Ta nu och ät pommesen här. Ja. Tårt ska det vara. Jag hade verkligen velat ha dipp. Det får vi inte köpa. Nej. Jag hade kunnat leva mer om det var en dipp. Det här var sus. Du får smaka först. Men jag tror att det här ska vara gott ändå. Det var det jag menar, att våra fördomar inte stämde. Aj. Alltså det där hade jag inte trott. Fan, inte ens lökringar. Det skulle vara en sån riktigt fett omåltid. Mm, det hade jag velat ha. Det är därför det så finns. Aha. Vem fan går till Max och köper en sån där? Det är jättekonstigt. Det smakar eller? Det är nyttigt. Fast är det det? Man, det makes bara... no sense, och så beställer de en massa pommes och grejer. Fast det var typ fräsch. Det var typ en hit, alltså. Jag oj! Men jag hade helt tagit en riktig. Ja, mm. Det var inte dumt. Det hade kunnat varit värre. Mm. Jag hade kunnat fått en cheeseburger att dela på. Jag tänkte ta några rykten också nu. Kan vi börja med frågan nummer ett? Det är att du ska operera din näsa när du var 17 år gammal. Men... Men det ser ni väl att jag inte har gjort. Men gud. Nej, men jag har inte gjort det. Jag tror det kommer från att alltså, det var typ 17-6 och jag började säga att jag skulle operera den. Mm. Men sen har det aldrig hänt att det är det. Men det stämmer ju inte. Och vem har protesterat att du inte ska göra det hela tiden? Du. Pappa i baksätet. Ja, verkligen. Men jag har ju aldrig gjort det heller. Det blir inget. Men hon får göra vad hon vill med sitt liv. Fortsätt äta på den här. Men den var så fräsch. Hur hungriga var ni nu? Ah. Hur hungriga var ni nu? Ja, extremt hungrig. Får jag smaka den igen? Ja, den blir faktiskt godare nu också. Men kanske dömde han för hårt. Stackars mannen. Kanske var ganska gott ändå. Jag tyckte faktiskt det var god. Bra! Nu kan du få den. Det fanns ju cheeseburger här. Mm. Kan vi äta sån där istället? Vad ska vi ta efter Max då? Sushi eller? Mm, gå in på sushi eller? Var det Norrköping eller? Ja, vi måste betygsätta här människans beställning. Oj, vad svårt. Sämst. Ja, hade det varit dipp, då hade jag faktiskt gett det typ en 8-9. Jag landade på en 6. Det hade kunnat varit mycket värre. Vad hade varit det värsta då? Ja, men om jag hade fått en sån där cheeseburger att dela på. Då hade jag ju bara, ha kul. Det var ändå lite speciella grejer. Alltså, kom igen, vi kan inte lyfta den. Vill du ha en hamburgare, Olle? Eller ville du ha den? Nej. Ja, Olle. Tack. To the man in the back. Man smaka. Mm? Smaka. Ja, tyckte den var god fan. Jag med. Mm. Åh, för fan vad gott det här är. Kom igen, vi kan inte en 10, då snackar vi ju liksom... Sin egna beställning. Ja, detta är ju typ en 2, helt ärligt. Okej, man kan inte beställa 3 pommes som helst, ingen dipp till den. Sen tar man en sån här fraud salad wrap. Jag ger en 4 då. Nej, det är en 2 alltså. Okej. Det var inte så hemskt med salladen. Nej. Jag saknar ju brödet, men det var ganska gott ändå. Ja, det funkar ju. Du sväller ju som en deg när du äter bröden då. Jag tar några av de här stackars pommesarna då. Hur mår du, Bella? Ja, pommes utan dig. Emma har skrivit, är det sant att Bella drack första gången med dig? Nej. Nej. Det är det inte. Nej, jag var ju med typ en av första gången du drack, eller? Var du? Men när vi satt på toaletten och du spydde, vad hade hänt då? Jaha, ja, det var min första pilla. 9 år. Men du var hemma liksom? Ja, 9 år 2016 till 2017 drack jag första gången. Mm. Men du var inte med mig, men du tog smällen när mamma frågade vem det var dagen efter. För jag var 13. Snällt! Ja, Anna var 17, så det var lite mer okej om hon hade gjort det än jag. Mm, men det stämmer ju inte. För du hade spytt ner toan, va? Så hon bara, vem var det som upp och spydde? Och jag bara, ja. Får man broder och brästaren. En riktig jävla bror. Mm. Ibland så. Det var det faktiskt. Mm. Men sen blev det ju bara värre och värre. Och till slut kunde hon inte skylla på mig längre. Nej, det fick jag inte. Ja. Jag tror att sushi kan bli lite komplicerat. Men det går nog. För det är inte samma skit. Alltså drive. Men vi löser det. Okej, vi får typ gå in och beställa. Ja. Sushi, det kan verkligen vara vad som helst. Alltså där är jag jättepetig. Ja, jag med alltså. Fan. Gillar den. Ah! Vet du vad jag tänkte säga? Eftersom vi ska beställa sushi nu. Familjesushi. 60 bitar. Det var det jag tänkte säga. Det är nu liksom Lisas idén har varit innan oss och beställt sin 60 bitar sushi challenge. Då jävlar. Och vi får samma beställning som henne. Så du Lisa Fredén?
Nej, det sa jag inte. Nej, men det är en tjej på TikTok som sitter och äter massa sushis. Mm, där snackar man. Alltså, jäklar vad sushi. Ja. Hon äter aldrig samma take. Alltså typ så här, på 10 minuter proppar hon i sig 60 stycken. Ja, alltså tre gånger liksom. Grejen är att jag är jätteperioder med sushi. För att jag tycker om det ena veckan, hatar det nästa. Ja. Nu är jag lite mitt emellan så här att ja, det beror på. Alltså är det så här något äckligt, då kommer jag att ta en halv bit och sen får ni ta resten. Okej, okay, men det är bra, jag kan äta upp lite. Ja, perfekt. Vad tar du för sushi då? Men jag är skittråkig, antingen tar jag laxavokado. Mm. Så det ska helst smaka så lite som möjligt. Ja, ja. Det är väldigt mycket ingefära på. Mm. För så här. Men hörru, alltså Olle klagar ju bara. Eller så tar jag typ tempura rolls eller så här lax rolls liksom. Som är, de har så här eldat på dem. Ja, gott. Ja. Jag tror jag aldrig har smakat en så. Det är gott. Annars resten, nej jag tycker inte om det. Så här crab sticks. Speciellt på de frogsen där. Men vad är det för något? Frogsen, när börjar man använda det? Frogs. Grodorna liksom. Frogsen. Ja, frogsen. Är det ditt nya favoritord? Ja, det är bluff. Frogsen. Okej, okay, nästa rykte är att vi inte använder stringtrosor. Men vad är det för rykten? Jo, det gör jag. Jag fan aldrig mormorstrosor, men det är för att jag aldrig har mens eller? Ja just det, det är sant, det är en mänsklig. Men då sa mamma att han använder blöja. Vi är framme om någon minut. Hoppas på bra beställning. Hur många bitar ska vi beställa då? Men det beror på vad de framför beställt. Ja men Olle. Kolla, det är det hela videon går ut på. Här är det. Men gud, varför ser det stängt ut? Ja, det är stängt. Oj då. Vad fan. Fan. Jaha. Fan, de där brukar stänga åtta typ. Okej, vi har hittat ett nytt ställe som vi aldrig varit på. Nej. Det känns typ läskigt att prova nya ställen. Mm. Okej, vi ska in här nu då. Fan vad läskigt, vi får se. Nej, asläskigt. Jag vågar inte, vem ska säga det då? Olle. Ja, jag vill beställa det, den personen framför mig beställde. Är det okej? Ja, precis som den förra. Ja. Ja, inga problem. Ja, perfekt. Vi fixar det. Äta här, ja. Ta med. Ta med. Vi behöver inte veta vad det är. Är du säker? Ja. Okej. Yeah. Oj, oj, oj. Det är jag som ska tacka. Tack så mycket. Det här är riktigt spännande alltså. Mm. Jag såg inte vad det var för sushi de gjorde. Hur mycket kostar det? 400 någonting. Oj, gud, det är mycket. Nej, inte sushi. Det är väl inte för tre pass. Jag måste bara säga en grej. Vi hade jättetur att vi beställde innan killarna som är där inne just nu. Ja. För att jag hörde vad de beställde. De som var bakom oss. Ja. Vi satte oss ner och han sa, grabbar, ni ska ha 100 bitar sushi va? Så att hade vi beställt... Efter dem så hade vi fått 100 bitar sushi. Och jag vet inte vad de betalade alltså. Oj. 1300 spänn tror jag det kom. Jävlar. 100 bitar. Shit. Mm. Så de ska sitta och damma där inne. Ja. Så de flamberar ju dem. Gjorde de? Ja, men hon tog fram den. Jag sa att hon tog fram. Ja. Något. Ja. Oj. Vad är det där? What the fuck? Vad är det här för något? Det är något så här, jag vet inte. Är det en... Vänta, är det kebab eller vad fan är det? Jag vet inte. Jag trodde vi gick in på en sushi-restaurang. Kebab är det ju inte. Men gud, vad är det för något? Gå in och fråga. Ursäkta. Det är någon wrap kanske. Men gud, det är morot som trillar ut här liksom. Men det luktar ju gott. Sen tar jag en halva. Det här är nog kebabkött. Oj. Fan vad nice. Vad fan är det här? Jävlar vad gott det luktar. Ja, de hade fullt upp den. Det var folk som gick in där hela tiden och beställde, så de verkar ju vara populära. Oh my god, kolla sushin då. Den här ser faktiskt perfekt ut. Ja, den ser bra ut. Wow, 10 av 10 tror jag. Den ser ut som någonting jag själv hade kunnat beställa. Ja, men jag ser ju typ de där ut som jag tycker om. Ska vi smaka de här? Ja, det är en i köttet. Ja, fan. Oj, oj, vad hände? Det är bara ramlar. Men är det samma i din och min? Jag har nog en annan. Skål. Mm. Oj, jag tror det var en asiatisk wrap. Det känns. Ja. Det är fan en asiatisk macka vi sitter och äter. Mm. Och jävla. Oh, det var jättegott. Där, ser du brickan där, vänta. Oh, jävlar. Så där är deras beställning som de hade efter oss. Oh, ibland är man tur. Det var sjukt. Mm. Fast det här var ju kul ju. Ja. De väntade oss bara sushi, men det blev det inte. Så nästa rykte är att jag skulle i hemlighet vara lesbisk. Jo. Vad fan tycker vi om det då? Nej, stämmer inte. Jag. Och vad vet du om det, Bella? Nej, Amanda är inte den som skulle vara lesbisk i så fall. Vad då? Om vår syskon skulle jag inte säga att det var du. Oj! Men you never know. Här då, jag är inte lesbisk. Ni kan ta det lugnt. Nej, vad sus. Du syns inte om den. Nej. Okej. Okay. Den var god, men den var
Alltså jag vet inte. Bella, det var faktiskt ett rykte där. Det var nog inte till mig, det var faktiskt till dig. Vadå? Att du stod såhär, du gillar bara barnmat eller? Ja men husmanskost, du kan inte äta något. Och det måste vara till dig, för det kan inte vara jag. Det stämmer ju faktiskt till viss del. Ja, jag älskar husmanskost. Det är det bästa jag vet. Fiskbullar. Ja, och såhär köttbullar, stuvade makaroner. Det är min favo. Det är ju sånt där som är lite mer, alltså det var ju väldigt speciellt. Du gillar inte den här smaken, det var för mycket eller? Ja. Mm. Jag förstod det. Fast jag vet vem som kommer att bräka den sen ikväll. Det är bra. Ja, har ni kvällsmat? Men grejen var att det var fräscht att det var kött och sen massa grönsaker. Det är liksom gurka och typ sallad, rotfrukter och sånt. Ja, det var typ rotfrukter och sånt, ja. Jag blev jättechockad. Ja, men jag har aldrig sett det där ens. Undrar vad det är för kött. Jag har ingen aning. Nej, jag vet. Det var därför jag blev livrädd också. Bara lamm. Ja, du är inte som liran. Nej. Men är du lite så vegetariansk? Jag? Nej. Nej. Ja, jag tycker det var jättegott. Har du fått 1 miljon nu? Du får inte äta kött mer. Hela livet. Du får 1 miljon nu. Allt kött då? Ja. Oj, jag tror inte jag hade tagit den. Nej, inte heller. Inte för 1 miljon. Okay. Nej. Men hade det varit många miljoner, då hade jag nog tagit 50 då? Ja, oh, gud, jag hade tagit det på en gång. Efter skatt, då? Då tar jag inte. 50 miljoner efter skatt? Jaha, då tar jag. Så du menar att du inte hade tagit 25 miljoner? Jo, det hade jag också. Mm. Det här är ju jättesvårt, för jag kan ju inte gilla det här också. Du måste ju... Nej, det var dubbelflopp ju. Så här är sushi. Den ser bra ut. Den ser riktigt bra ut. Ja, jag kan ändå inte äta med pinnar, så det blir bra. Du kan inte det? Nej. Vad är det där? Jag vet inte, det är någon svans där. Det är en stjärt. Jag ser vad det är. Jag tror det är friterad räka. Åh, jävlar vilken hit. Okej. Åh, hej då. Det här är någonting jag själv hade kunnat beställa. Han var stark. Va? Hur var det? Jävlar vad gott det var. Det där var jävla gott. När vi var där inne så fick vi en mössa av han. Va? Han spelade eller startat någonting som heter typ Tian United FC. Som var jätte... Va? Ja, en otrolig klubb tydligen, så det är kul för han. Han var jättetrevlig så. Du kan ta mina bitar då. Nej gud nej. Men jag vill inte ha. Vill du ha? Varför inte då? Ta då. Nej, vill du inte ha? Ät nu, du gillar sushi. Nej, den var stark. Va? Det sjukaste jag hört. Hur fan kan du tycka den var stark då? Nej, den smakar bajs. Nej jag skojar, den var ganska god. Den var god. Jag vill se den här då. Olle, ta den, stjärten. Den biten, det kan du inte äta, det är ju liksom skalet. Åh, va? Ja. Du svalde den. Nej. Stackars Bella. Men jag känner att äta middag om typ en minut igen. Ska du? Ja, suvande makaronerna. Åh, helvete. Se, det här går ju inte att äta, det blir ju vast. Det gör ju ont i flabben. Alltså det är så fucking äckliga frågor. Det är så här, de som skrev att ni har haft trekant tillsammans. Ja! Oj! Nej! Jag bort sig som vanligt. Det är det värsta jag hört för fan. Ja, jag vet, hur svår vid dig. Du, den där kommer att vara lite soja kan man ju säga. Mm, jag vet. Nej, det stämmer ju absolut inte att folkens... Bella är ju som en syster för mig. Ja, exakt. Att vi är ju en familj typ. Mm. Fan, vad sus. Men det är också den mest searchade kategorin på... Typ hela vår förhållande så har ju folk trott att vi har varit syskon och varit tillsammans med varandra. Att ni två har varit syskon. Ja, konstigt va? What the fuck? Det måste vara... Ni är inte så lika. Nej, alltså inte alls. Folk tror att jag och Rasmus är syskon, men det kan jag köpa för att ja, vi kanske är lite lika. Mm. Tycker ni att vi är lika? Ja, det. Ja. När jag ser dig som kille så är Rasmus. Snudd. Ja, faktiskt. Okay. Snudd. Vi kanske är släktingar på långt håll, jag och han. Mm. Får jag det en avtryck? Säkert. En syssling? Nej, usch. Syssling. Man vet ju aldrig. Nej, man gör väl så här test innan man gifter sig typ. Jag tror det. För att om det kommer fram då så att man är halvsyskon typ va? Jo. Mamma. Jag var det gott? Jag har ut som att det är väldigt gott. Godkänd sushi cell eller? Mm, jättebra. Du kommer också vara en stjärt. Jag vill inte ha den här stjärten. Nej, den var den, den är fan livsfarlig, jag vill inte ha den. Jag gjorde den bort sig då. Verkligen. Mm. Bella, har du några nyårslöften? Jag har fan inte ens tänkt på det. Det skulle väl vara bara att fortsätta. Mm. Så jag har inga löften, jag ska börja träna. Något du tänker att du vill göra eller åstadkomma det nya året som du gjort?
inom? Ja, kanske fundera på starta eget som inte är liksom YouTube utan typ mer något fysiskt som man kan hålla i. Kul, det blir. Kan inte säga för mycket då. Nej, jag fick en liten teaser nu är jag jävlar. Hur roligt, har du något nyårslöfte? Men jag har typ inte det. Mitt är väl typ att ta tag i saker och... Jag har faktiskt ett nyårslöfte. Mm. Det är angående så här content på YouTube. Jag sa ju det till Amanda och Olle att jag vill göra mer grejer än bara så här vardagsvloggar. Alltså lite mer extrema grejer. Lite mer annorlunda content. Typ sånt när man bygger grejer och så här ska ta sig från plats A till B. Mm. Ja, för det är också kul att göra. Och kolla på efterhand också. Ja. Jag håller med. En kombination av båda är ju... Perfekt. Ja. Den här beställningen, vad fick den liksom i betyg? Så smaken var det ju toppen. Ja, 8 av 10. Den här var jättegod. Alla två bitar som var dåliga. Med stjärten. Den jag åt ju inte upp min. Nej, de ska ju inte ha den i då. Väck med den. Ja, så då är detta kanske en 7-8. Jag skulle ge den då kanske en 7. Alltså sushi var skitgod. Mm. Men den andra, den var god. Så avslutar vi med att Olof, du planerar att skaffa barn. Njog! Jag börjar lugna. Jag ska. Hej då. Vi får skriva helt enkelt vad vi ska göra för restauranger i nästa video. Ja. Om den här får 4000. För nu ska Bella hem och äta sina stuvade makaroner. Ja. Ni får det så bra på snillare videon. Puss och kram. Hej då.